Tjenare alla glada människor i denna lada som vi ska bada. Det är söndag morgon, eller förmiddag rättare sagt. Normalt sett skulle klockan vara 10:55. 10:55, men det är om 11:55. Tack vare det här idiotin med det här omställningen av klockan. Till sommar, till vinter, det är så sjukt hur klockorna stannar när man tänker på det. Varför i helvete ska vi ha den skiten så? Jag fattar inte det. En timme, alltså, vilken idiot är det som har kommit på det här överhuvudtaget och fått det genomfört också att det blir så. Samma som den här plastbåteskatten, någon idiot man på det och det blir införlivat. Alltså det är för mig så jävla sjukt så det är inte klokt alltså. Men nu ska ni få höra här mina vänner. Isa är ju här hos mig i denna helgen. Hon kom igår. Vi hade det jättetrevligt. Vi åt en jättegod mat som hon hade med sig igår. Jättegod middag hade hon. Det var fantastiskt gott. Vi har det idag med så vi ska äta det idag också. Och vi hade en mysig kväll och vi gick och la oss och sova och jag sa sova, för det gjorde vi, inget annat. Och jag hade stängt balkongen, för jag vet att Isa är lite frusen av sig, så att jag hade stängt balkongen. Men hade hon gått upp i natt eller i morse då och öppnat det så var det sån här glipa ungefär, balkongdörren. Och så vet ni att jag har en granne som då har... Man bökig förut och försökte slå ner den här skivan jag har satt upp där och hållit på helgen med den. Jag har ju anmält den till bostadsbolaget och störningsjouren. Och han har väl fått brev antagligen. Och så i fredags när jag var ute med Preja och gick så mötte jag honom när han kom och gick. Och jag tittade på honom. Jag tittade in i ögonen på honom när han kom och gick förbi. Han sa ingenting. Jag sa ingenting jag heller. Jag tänker, håll käften, starta ingen konversation eller något, utan bara gå vidare. Och det gjorde jag. Och och så i morse då, när hon hade öppnat dörren då. Alltså, om vi tänker att klockan var 7:15, men om vi tänker att jag drar tillbaka klockan en timme, då var klockan 6:15. Vad hände då? Jag låg och sov. Jag vaknade av att den här jävla idioten där låg grannen till mig gapa och skrek som en brålapa så det hördes nog över hela Angered. Och jag blev alldeles papp och tänkte, vad fan är det så på? Jag trodde det var Frida att de gjorde någonting, att jag rev ner någonting. För jag blev alldeles perplex. Ja, så gick det några minuter, eller någon minut kanske. Så kommer han tillbaka och vrålar igen och då skriker han, jag ska döda dig, jag ska skära halsen av dig, din jävla hora, skrek han också. Och det var väl Isa han menade då, eller det var mig, han menade att jag var en hora, jag vet inte. Och så bankar han på den skivan som jag satt upp och inte Frida ska kunna gå över till hans balkong. Den hade han bankat på, sa Isa, för hon hörde det. Alltså den människan, han är ju inte frisk i huvudet, den jävla idioten. Han är ju mentalt störd någonstans. Men jag ska ringa till störningsjouren imorgon och tala om detta. Nu får de slänga ut honom. Nu måste han härifrån. Det är ju inte meningen att jag ska behöva vara rädd och ligga med en låst balkongdörr. För att med risk att han ska hoppa över på min balkong. Nu är ju brädan i vägen där, men han kan säkert ta sig över ändå. Jag ska inte behöva ligga och vara rädd för att en sån idiot ska komma in till min balkong och kanske, om då dörren är öppen, balkongdörren för Frida vill gå ut där. Att han då kanske kommer in med en kniv eller någonting, vad fan vet jag. Detta är inte klokt. Alltså. Varför stängde de ner mentalsjukhusen kan man ju undra. För de behöver ju mer än någonsin nu mentalsjukhusen med tanke på hur det ser ut i samhället. Och den här personen, alltså han är ju inte frisk i huvudet. Isa och jag, vi låg och pratade i sängen tyst. Vi pratade väldigt, i normal samtalston. Man ska alla för fan kunna ligga i sin säng och prata med sin nära och kära. Utan att en granne ska gå bärsäkargång som han gör.
Ja, det här är helt oacceptabelt. Och jag kommer att ringa till störningsskolan imorgon och då kommer jag att berätta. Och jag ska även ringa förvaltaren. För nu får de göra någonting åt honom. Nu ska han väcka. Så det är bara så. Det får vara slut på det här nu. Alltså han mordhotade mig. Han skulle skälla halsen om mig. Han skulle döda mig. Det är något som inte står rätt till. Och det var jävligt obehagligt tycker jag. Jag har aldrig i hela mitt liv blivit mordhotad. Att jag ska bli halsen avskuren eller döda mig. Det är aldrig någon som har gjort det förut. Aldrig någonsin i mitt 81-åriga liv. Nu hände det i morse. Och Isa, hon blev ju också förskräckt. Hon tycker det var fruktansvärt obehagligt. Vi blev chockade båda två. Jag blev också chockad. Jag mådde jättedåligt. Jag fick ont i magen. Fan, det var fruktansvärt alltså. Men han måste ju bort härifrån. Den saken är klar. Han ska låsas in någonstans där han inte kan prata med folk. För att det är något som inte stämmer. Men jag ska i alla fall ringa till störningsjouren och förvaltaren imorgon så får de ta tag i detta. Jag kan inte hålla sig här för jag har bott här i 22-23 år. Och fan, jag har aldrig varit med något liknande hela mitt liv. Och jag lovar, när han brålade som en brålapa. Det hördes då hela Angered när han skrek så. Alltså något sjukare än sjukast är detta. Och jag har aldrig gjort honom någonting. Jag har aldrig gjort någonting. Jag bara frågade en gång om han hade rivit ner min bräda som satt där en gång för länge sedan. Jag bara ställde frågan. Aldrig haft något otalt med honom för övrigt överhuvudtaget. Aldrig någonsin. Förr mötte jag han i Betlefjäll när jag var ute i skogen med Freja och han hejade och jag hejade på honom. Men det gör vi aldrig längre. Men han har ett horn i sidan till mig. Men vi får väl se vad följderna kommer att bli och rätta. För det måste ju få slut på det hela i alla fall. Den saken är klar. Jag ska kunna lägga min säng med balkongdörren öppen och prata med vem jag vill i mitt sovrum. Eller var det någon annan i köket. Jag måste ju kunna få sitta och prata i normal samtalsson. Så är det mina vänner. Dårarna är nära en på en. Det är inte klokt. Men det var obehagligt. Det var jävligt obehagligt var det. Jag har aldrig varit med och aldrig upplevt det här förut så. Så att vi får se vad det slutar. Men ja, Isa mår bra och jag mår bra på övrigt också. Men det var ju lite omtumlande, det var det. Men okej, ni får ha en fortsatt fin söndag, alla människor. Och var glada och var rädda om varandra, menar jag. Och var glada, ja. Och ta hand om varandra så ses vi och hörs vi. Kingling är från Sheriffen i Angered.